Korset och stiletten är en av de mest spridda kristna böckerna någonsin. Det är den sanna berättelsen om hur landsortspastorn David Wilkerson grundade en kristen församling mitt ibland New Yorks gängkriminella. I centrum står den här gängledaren då, Nicky Cruz, som han ju heter. Jag vet inte om han lever fortfarande eller inte. Jag tror faktiskt han gör det. Och efter flera ganska våldsamma möten då mellan pastorn Wilkerson och den här Nicky Cruz, då förstår Nicky Cruz så småningom att Gud har andra planer för hans liv än att vara en gängledare som handlar med narkotika och så vidare. Och när Wilkerson går där på gatorna och predikar hela tiden om Jesus och om Guds rike och om förlåtelsen, så blir Nicky Cruz så arg och säger så här: om du säger till mig en gång till att Jesus älskar dig, då ska jag ta kniven och döda dig. Men då står det så här att David ser på honom och säger lugnt: om du så skär mig i 1000 bitar, så kommer varje bit fortfarande att ropa: Jesus älskar dig. Det är lite fint. Idag ska vi ju stanna in då för en väg. En väg som är överlägsen alla andra. Första Korinthierbrevet 12:31 står det så här: då ska jag visa er en väg som är överlägsen alla andra. Och sen kommer då det 13:e kapitlet, nämligen kärlekens kapitel. Där ska vi inte stanna idag, just det kapitlet. Men jag kommer att ha tre huvudsakliga tankar här som handlar om kärlekens överlägsna väg. Och den första punkten då, den första tanken som jag vill liksom lyfta fram, nummer ett, det är då att kärleken, den hjälper mig att hantera mina relationer. Kärleken hjälper mig att hantera mina relationer. Det står så här i första Timoteusbrevet 1:5. Målet för dina förmaningar ska vara en kärlek som kommer ur ett rent hjärta, gott uppsåt och uppriktig tro. Målet för dina förmaningar ska vara en kärlek som kommer ur ett rent hjärta, gott uppsåt och uppriktig tro. Alltså, kärleken ska vi inte begränsa till någonting som bara påverkar mitt känsloliv. Vi ska inte tala om kärleken bara på bröllopsdagen. Utan kärleken är någonting mer än det. Kärleken är ett praktiskt redskap. En slags hemligt vapen som kan hjälpa oss i livets alla olika situationer. Ta bara det här med våra relationer som var och en av oss måste hantera. Ibland tycker man kanske att det tyvärr måste vi hantera relationer. Det är svårt med relationer. Relationer kan vara väldigt komplexa. De kan vara mångbottnade och det kan vara liksom, ja, ganska svårt att fungera mot alla människor som omger mig varje dag. Arbetskamrater, vänner, syskon, familj och så vidare. När ska jag säga ifrån? När ska jag markera att jag liksom inte håller med om det och det och det som någon tycker? När ska jag ge en förmaning till någon? Alltså förmana, att säga till, att säga ifrån. Att liksom säga: nej, det här gillar inte jag. Nu gick du för långt. Jag tror inte att jag är ensam här inne idag om att ångra någonting som jag har sagt. Jag har gjort det såklart många gånger. Varför sa jag så där? Nu blev det nu. Och vi kommer så lätt i mer eller mindre konflikter med varandra. Konflikter som kan vara ganska förödande. För vårt eget mående. För den andra personens mående. För gruppens mående som vi är i. Ta bara det här med arbetslag. Alla här inne är ju inte arbetande längre. Men jag är det. Jag har jobbat i 2 veckor efter semester. Jag är också en del av ett arbetslag. Precis som du. Och kanske många andra. Det är svårt att liksom få det att flyta ibland. Vi tycker olika och vi vet inte riktigt vad vi ska göra alla gånger. Ta bara familjer.
min bror han är så besvärlig, och min syster hon säger alltid massa saker som inte jag gillar och så vidare. Det finns stunder och situationer där vi upplever att nu gick det för långt. Men när ska jag egentligen säga ifrån? Kan jag säga ifrån? Får jag göra det? Är inte det lite okristligt? Måste man inte alltid vara mjuk och snäll och undgivande? Problemet är bara att det finns de som alltid är mjuka och snälla och eftergivna. Medan andra alltid får som de vill och liksom kör över människor. Det är jättesvårt med relationer. Och i det här bibelordet nu då, så upplever liksom jag att här sätts ljuset på själva motivet till varför vi förmanar någon. Om jag vill framhäva min egen rätt, då är jag lite grann fel ute. Men en förmaning som har kärleken som motiv, den kan aldrig bli fel. Och självklart finns det tillfällen då saker måste sägas. Självklart finns det tillfällen då jag behöver markera eller förklara att jag inte är med på noterna. Jag delar inte din åsikt här. Jag tycker att du kör över mig här. Och vi är så rädda för att säga så. Vi är så rädda för att säga ifrån. Och vi går hellre och drar på det och döljer det inom oss. Med konsekvenser som inte är bra för någon. Så målet för dina förmaningar ska vara en kärlek. Som kommer ur ett rent hjärta. Gott uppsåt. Och uppriktigt tro. Det är okej att förmana. Det är okej att säga ifrån. Men om du gör det med kärlek. Då kan det få effekt. Då kan det bli en riktig förändring. Tycker ni att det verkar bra? Ja. Nu må jag inte ni ska ifrån här. Så kan det vara. Relationen är jättekomplex. Men kärleken, den hjälper mig att hantera de här sakerna. Den hjälper mig att liksom veta hur jag ska säga och vad jag ska säga. Och när jag vandrar på den här den överlägsna vägen. Då ska jag visa er en väg som är överlägsen alla andra. Det är ett starka ord. Man tänker kanske i sport och idrott att den och den löparen var överlägsen alla andra löpare. Den och den skidåkaren han var överlägsen. De vinner ju jättestort och såklart de är överlägsna. Och kärleken är en sån väg som är överlägsen. Låt oss vandra på den också. Det var min första punkt. Okej? Okay? Då har vi lite vatten. Nummer två. Kärleken hjälper mig att avgöra vad som är viktigt. I Filipperbrevet 1, 9 och 10 står det: min bön är att er kärlek ständigt ska växa och bli rik på insikt och urskiljning, så att ni kan avgöra vad som är väsentligt och stå rena och skuldfria på Kristi dag. Jag läser den och låter sjunka in lite grann. Min bön är att er kärlek ständigt ska växa och bli rik på insikt och urskiljning, så att ni kan avgöra vad som är väsentligt och stå rena och skuldfria på Kristi dag. Urskiljning, vad är det för någonting? Man kan kalla det för omdöme också. Det finns en synonym till urskiljning som heter omdöme. Det här med omdöme, det är en bristvara. Det ser vi inte minst i samhället idag. På många, många plan. Inte minst i politikens värld skulle jag vilja påstå. Även i kyrkans värld, lite överallt. Att omdöme, det är inte så lätt att tillägna sig. Ibland så läser man om saker, man hör om saker som man förbluffas över. Att den eller den människan bara kunde med och göra så eller säga så. Man saknar ett omdöme. Och det behöver inte ens vara särskilt svårt för att man ska tappa omdömet. Därför att livet, det ger oss ibland många fler nyanser än vad vi klarar av. Så har jag tänkt ibland att livets olika nyanser blir för mycket för mig. Jag klarar inte av att skilja de här sakerna åt. Vad är det? Vad är det? Vad är sant och vad är falskt? Och igår såg det så här och imorgon är det så. Man kan bli förvirrad. I alla fall jag. Det finns ju val att göra nu för tiden som är helt otroligt komplexa. Vi ska välja mellan ja, du vet själv, vi ska välja elleverantör, vi ska välja telefonleverantör, vi ska välja vilken bilförsäkring vi ska ha, vi ska välja hemförsäkring, vi ska välja hur vi ska hantera livets slut.
Vi ska välja hur vi ska hantera vår närmaste släktkalas. Det är så många val. Livet ger oss så många nyanser. Och det finns så många människor omkring oss som behöver vägledning. Hur ska jag kunna hantera allt det här? Vad ska jag välja? Vad ska jag tycka egentligen? Vad ska jag tänka? I en snårskog av åsikter. I en snårskog av värderingar. Livsinriktningar. I frikyrkans fantastiska värld. Där rörs det om ganska ordentligt just nu. Det finns många stora frågor som håller på och rör sig och pulserar runt om nu. Det debatteras om olika ämnen som vi liksom inte riktigt vet vad vi ska tycka eller tänka. Men då säger Bibeln det här fina. Er kärlek ska växa. Och den ska bli rik på insikt. Och den ska bli rik på urskiljning. Så att ni kan avgöra vad som är väsentligt. Och så rena och skuldfri. Alltså konsten att verkligen avgöra det som är viktigt för varje tid, för varje tillfälle. Den är kopplad till att kärleken inom mig växer. Jag tycker det är fascinerande. Det handlar inte om hur smart du är. Det handlar inte om hur vis du är. Det handlar inte om hur många högskolepoäng du har läst eller hur erfaren du är. Nej, det är kärleken. Och lägg märke, här har vi kärlekens praktiska funktion. Det är inte bara en bröllopsdagskänsla där vi står och jublar inför brudparet. Det är någonting mycket, mycket mer än så. Och det är så underskattat i vår tid. Kärlek ger mig kraft att avgöra. Ju mer kärlek som finns i mig, ju smartare blir jag. Ju mer kärlek som finns i mig, ju mer kan jag förstå vad som händer omkring mig. Desto mer växer mitt omdöme. Och hur är det med kärleken? Den är ju naturligtvis central och viktig, men låter jag den växa i mig? Det är en väldigt personlig sak, en väldigt personlig fråga som var och en av oss måste svara på. Att jag tillägnar mig den här bönen som vi läser om i Filipperbrevet, att den får växa inom mig, att den får bli något som förvandlar mig. Det är så lätt det här, men jag var nykristen. Jag blev kristen 1983. I september. Då kom jag med där i Pingstkyrkan, ungdomsgruppen där i Pingstkyrkan. Och det var flera stycken där som det var ett stort gäng, var vi. Men en sak som man liksom kommer ihåg och som jag minns mycket av, det var det man pratade om vad är egentligen kristen tro? Och det jag kommer ihåg är att kristen tro är ingen känsla. Det är ingen känsla. Utan det är ett tillstånd, ett val. En livstillstånd som du själv försätter dig i när du säger ja till Kristus. Och när jag ser tillbaka på de här åren, och framförallt de sista 5-10 åren, så upplever jag nog att man får vara lite sådär. Att man betonar väldigt mycket känslor i kristna sammanhang. Det ska kännas bra. Det ska vara en stund då jag liksom låter mig flöda igenom i kanske lovsång, gudstjänstliv. Predikan ska kännas bra, det är väldigt fokus på känslor. Men jag delar inte riktigt den, jag tror att det finns en annan bit också. Där Gud får göra någonting i min vilja. Där Gud får göra någonting inom mig och påverka mitt omdöme, min urskiljning. Där jag kanske inte alltid vilar på det jag känner. Utan på det jag har beslutat mig för. Och jag är glad att jag fick den undervisning när jag var nykristen. För jag har aldrig kan säga det. Ofta var inte att det inte känns bra. Det känns inte bra alla dagar. Det känns hemskt. Det kanske är jättebra för dig alla dagar, men inte för mig. Men det finns ingen garanti att det ska kännas bra. Kärleken är inte bara någonting jag känner. Det liksom flödar någon slags härlig känsla av så är det inte. Utan kärleken är ett redskap, någonting praktiskt, någonting användbart. Som hjälper mig i mina relationer och som hjälper mig så mitt omdöme blir bättre. Så. Det var punkt nummer 2. Så, den tredje och sista punkten då. Kärleken, den klargör, skulle jag vilja säga, den klargör de kristnas sanna identitet. Kärleken, den klargör och slår fast de kristnas sanna identitet. Johannes evangeliet 13:35, och lyssna nu. Alla ska förstå
att ni är mina lärjungar om ni visar varandra kärlek. Alla ska förstå att ni är mina lärjungar om ni visar varandra kärlek. Alltså det här bibelordet är väldigt starkt. Och det sätter fingret på en väldigt viktig skillnad mellan saker och ting som vi mer än någonsin behöver ta till oss. Alltså någonting som pekar på att kyrkan är mer än en förening. Så som alla andra föreningar. Kyrkan är mer än en klubb, så som alla andra klubbar som finns. Kyrkan är mer än en välgörenhetsinrättning, som så många andra välgörenhetsinrättningar. Och vi som är en del av kyrkan, var och en av oss, vi binds inte samman av stadgarna som vi har beslutat om. Vi binds inte samman av administrativa möten eller liksom något annat. Utan vår gemenskap vilar inte på årsmöten eller gemensamma beslut och allt vad du vill. Det är en lång, lång lista. Alltså vi har en mycket djupare gemensam nämnare. En mycket, mycket djupare gemensam nämnare. Idén om kyrkan som en förening, den kommer egentligen från början från frikyrkans barndom. Sent 1800-tal så växer det fram något annat än det som då var statskyrkan, missionsförbundet, baptisterna, småningom kom helgelseförbundet, numera Bomissionen, IFK och så vidare. Ungefär 100 år sedan så bryter sig pingströrelsen loss från baptisterna, ni känner till allt det. Och i denna barndom, i denna tidiga del av kyrkans historia så finns det gott om föreningar i vårt samhälle. Det var en fin och vacker tanke, en förening. Det fanns fotboll, politik, nykterhetsföreningar och så vidare och så vidare. Och där och då så valde också den nyfödda frikyrkan samma organisationsform. Varför då? Jo, för det ansågs stort och bra att både fattiga och rika, både män och kvinnor, unga och gamla var en del av samma förening, av samma grupp. Och så hittar man då en fantastisk organisationsform, tyckte man. Där man kan syssla med ordning och reda, beslut och stadgar och protokoll och alltihopa. Den låg i tiden. Och inte minst fackföreningsrörelsen var jättestor och jättestark för 100 år sedan. Man kunde ha samma inflytande. Man fick samma, både direktören eller grosshandlaren, både den högt välborna och rika människan, fick ha samma inflytande som den fattiga arbetaren. Och det var jätteviktigt och jättestort. För det var ju Guds rike, tänkte man. Alla ska vara lika, det är inget fel på den tanken. Och det var så man tänkte, föreningen. Och jag har det här i mig att jag tror att Gud, han vill göra någonting stort för varje tid. Jag tror att Gud vill hjälpa oss att hitta former för vårt uttryck, för vår tro. På ett sätt som är relevant i vår egen tid. Det står i Apostlagärningarna 13 att kung David, han tjänade Guds vilja på sin tid. Då tjänade kung David Guds vilja. Alltså då, på den tiden, när det var. Och det var jättebra. Men nu har vi en annan tid. Och jag är inte helt säker på att Gud vill att vi ska ha samma form av organisation idag som vi hade då. Nej, så. För djupast sett så finns det bara en sak som binder oss samman. Det är nämligen kärleken. Alla ska förstå att ni är mina lärjungar om ni visar varandra kärlek. Det är ett slags kvitto på vårt lärjungaskap är att vi älskar varandra. Och det är klart, man sitter och tänker, men det måste inte vara motsatsförhållande. Nej, det måste inte vara motsatsförhållande. Men det kan bli det, och det är det, upplever jag i många, många, många sammanhang. Så är det mycket som måste göras i föreningen, i kyrkan. Och som gör att vi tröttnar på det. Och vi kanske inte orkar visa varandra det som vi enligt Kristus själv ska visa varandra. Alltså, det är så här va, att kristen tro, den är relationsbaserad. Så är det. Kristen tro är baserad på våra relationer.
med varann. Första Johannes 3:14. Vi vet att vi har gått över från döden till livet, ty vi älskar bröderna. Den som inte älskar, han blir kvar i döden, står det. Det är inget roligt. Så alltså, kristen tro, den bygger på att jag älskar mina syskon. Den är baserad på mina relationer. Jesus själv säger, detta befaller jag er. Ni ska älska varandra. Så att kärleken, den liksom klargör och sätter ljuset på vår sanna identitet som kristna. Alla ska fatta det, att ni är lärjungar till Kristus när ni älskar varandra. Det finns en skillnad mellan IFK Sala och Pingstkyrkan. Det finns en skillnad mellan Sala FF och Pingstkyrkan och vilken förening du vill. Och Gud välsigna alla föreningar. Här med IFK Sala, en jättefin förening. Jättemånga fina härliga människor där. Men det är inte kärleken till mina vänner där som vinner med samma. Jag tycker om dem såklart. Och jag hoppas att de en dag ska upptäcka någonting mer naturligtvis. Men det är inte det som binder ihop oss. Det är snarare intresset för det vi håller på med. Den sport vi sysslar med. Men här inne, i det här fallet, här är det inte liksom någonting annat än kärlek som djupast sett binder oss ihop. Och när människor ser det, då förstår de att det är kvitto på att vi är lärjungar till Kristus. Att det här är någonting annat än en vanlig förening. Ja. Och gemenskapen med Kristus, den kan inte skiljas från gemenskapen med hans efterföljare. Det finns ett tydligt mönster här. Jag kan inte tycka att Kristus är här om honom älskar jag, men de här människorna, de orkar inte med. Så tänker vi inte såklart. Men vi ligger där och svävar. Och vi har saker som vi behöver prioritera mer än andra. Ja, det var min predikan. Klart. Var det bra, tycker ni? Ja, tack. En liten repetition. Kärleken, den överlägsna vägen. Med betoning på överlägsen. Den hjälper mig att hantera mina relationer. Den hjälper mig att avgöra vad som är viktigt. Vad är viktigt egentligen? Ja, det vet du om du går kärlekens väg. Och kärleken är också ett kvitto på att det här är ingen vanlig klubb som spelar schack och sysslar med sällskapsspel och fika på söndag eftermiddag och ställa kyrkan var femte vecka. Utan det här handlar om djup kärlek och efterföljelse till Kristus. Så. Jag vill bara be tillsammans. Tack Herre för kärlekens underbara väg. Tack Fader för att vi får vandra med dig. Hjälp oss alla att kunna se till.